See ya. A little upman. So. See ya. Vill du vara med? Nej, du gör inte. Du måste börja än. Sitt och vänta. Du måste vänta. Jo, slime. Måste vi där. Ja. Ja. Nej, gå bak. Sitt. Sitt. Vänta. Duktig. Här. Du ska lära dig. Vänta. Kolla vad slimy. Så stänger vi där. Vänta. Vänta, du får slicka den. Ria. En liten uppvärmning. Okej, okay, varsågod. Vänta då. Oh, han var duktig. Det var dig. Duktig. Var det gott? Ja, jag ska titta. Bra jobbat. Good job. Ser du slemmen? Aj, jo. Ja. Han är trött. En hjärta. Vänta. Syns det? Han gäspar. Jo. Så.
Varsågod, Ria. Nej, du ska inte ta det här. Så, här, här. Kom. Ja. Är du trött nu? Ja? Ja. Trött? Kom igen. Det finns mer. Här. Det finns här. Kolla på det. Kan du berätta? Du måste putta på dem där. Sista. Slämmig. Ja. Här, sista. Nej. Vänta, Ria. Det finns inget mer. Så. Ria. Champion. Ria. Håll honom. Ria. Duktig. Du var jätteduktig, Ria. Ja, sitt. Sitt. Nej, sitt. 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 Duktig. Sitt. Ja, duktig. Vänta. Kanin. Kanin. Det andra också. Kanin. Vad är det? Kanin. Förra. Jag vill att du ska ta bild med den. Sitt. Sätt dig. Kom här. Sitt. Sitt. Bra. Kan ni? Men du är också med. Ja, vad gör du?
Thank you for watching. Please like and subscribe. You can see other videos here.